sten. Det är lugnt. Jättelångt nu, men det är ju Ja, sista här ska vi se då. Ta i mitten här så. Göra det. Oj, titta de hittar en skatt där nere. Jag tänk på det här. Tänk om de stöter på en stor skattkista. Jo då. Fortsätt gräva så kör vi en pool här. Ja, kör en pool. Det är bara att fortsätta. Gör en lite större grop. Pappa, du ljuger. Bra. Ljuger.